och... Jag går upp till dig. Ja. Oj, nej förlåt, där kastade jag en granat, det var jag, förlåt. Det är lugnt. Du, spar Mårta, jag slänger en Sentinel Mark, så får vi kanske en gratis där. Jag har redan slängt en. Okej. Okay. Precis där han sprang mot, de springer mot husen på högra sidan. Ah, nice! Åh, snyggt! Oj. Nej, du fick slå! Ja, lägg spring, av! Spring fram, spring fram! Ja, nu trycker fram. Vi, nu trycker vi. Nu trycker vi. Oh, wow, vad skit. Nu måste vi gå på dem. Vi måste ju... Vilken fantastisk bombning. Det där var ju helt legendariskt. Var är liken? De är ju här någonstans. Jag såg dem. Jag måste... Nej. Men spring fram. Jag ser dem, jag ser dem. De har halv hälsa. Ja, ah, där. Träffa någon. Dammit, jag missar. Aj. Åh, nej, det här går inte bra. Nej. Dammit. Frag out, eat it, motherfucker. Någon kommer på dig. Någon kommer på dig, Fredrik. Nej, ås. Ah, jag var lite för aggressivt. Ah, vad synd att de lyckades plocka upp så fort. Ah, nu ligger jag jättedåligt till. Ja, det gör du faktiskt. Aj! Aj! Bra! Snygg! Snygg, Fredrik. Nej, jag var reloadad! Jag hade perfekt sikte på dem! Nej! Nej, du är kung! Shit! Bra! Sista där! Jag träffade! Åh! Ja, men alltså! Wow. Kör du, det där var en slayer, va? Executioner, faktiskt. Wow. Executioner. En till sån där.